Ja, det är lite ovanligt. Det är det verkligen. Det är inte vad vi vanligtvis gör i våra ögon. Ja, förväntningen är ju att vi ska få en bra representation och utav vad vi gör på Ekadäck. Att vi ska kunna ha det och visa våra kunder. Jag gillar det. Jag tror det kommer bli ett roligt projekt att se när det är klart och se helheten av det. Alltså det här med rörliga filmer, att ha filmer, det ger en väldigt bra bild av hur saker fungerar och vad man håller på med. Jag tror det är framtiden. Särskilt att ha professionell hjälp som hjälper oss att göra det gör stor skillnad. Det är ju stor skillnad att filma själv.